Jaha, det var ju tråkigt. Jag och en kille från Sverige ska klara mig helt ensam på en öde ö. Kanske för alltid. Eller, alltid blir det ju inte. Är det några decennier? Mat. Mat skulle jag säga lite. Bär. När bär bär det mest på? Frukt. Ja, det får bugga så länge. Vad finns det frukt? Skog med så bra ut. Vi ska väl leta efter frukt. Hoppas den är frukt. Att mitt sökning är frukt. Namnet är Cole. Cole Doe. Jag är 21 år gammal och bor i New York. Ja, gatorna av New York snarare. Lite komiskt hur en kille som jag nästan föddes på gatan blev lämnad utanför en gammal kyrka nära Little Italy. Ja, kanske inte komiskt för er, men själv tycker jag det är ganska kul. Jag borde ha varit död för länge sedan om det inte var för Fat Louie som hittade mig. Han tog hand om mig. Lärde mig gatans yrke, droghandel, smuggling, ni vet. Nu har jag blivit New Yorks räv. Spionerar, skaffar sällsynt information som jag sedan säljer. Och säljer det finaste, dyraste knarket i hela stan. Men det fattas något. Mitt liv, min livsstil, mitt yrke är en stor risk. Jag är i fara. Jag även utsätter andra för fara. Snarare döden. Men jag kan inte quitta nu. Om Fat Louie skulle höra mig göra det så skulle han döda mig. Han vet inte ens att jag funderar på det. Men jag får stå ut. Precis som alla andra 25 droghandlare runt om i New York City. Jag är ensam här, och det kanske inte var det bästa idén att färdas till den främmande planeten, men jag tror att det kommer.